Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Mandy. Filmen i korthet. Skogshuggaren Red bor i Oregon med sin fru Mandy. Och som det sker sig så är sekten Children of the New Dawn som kommer till området. Och deras ledare Jeremiah får ju upp ögonen för henne och vill ha Mandy för sig själv. Så då de åkallar ett gäng, motorcykelgäng helt enkelt, som är känd för sin brutalitet. Och Mandy och Red tas till fånga och Mandy drogas. Tanken är att hon ska indoktrineras i sekten, men hon hånar ju Jeremiah och hans ego blir ju sårat, så då mördar de henne. Resten av filmen är Reds bärsärkagång av hämndresa när han tar livet av dessa galna sektmedlemmar. Bra summerat. Ja, men det kändes ju lite grann som att filmen gick i lite olika riktningar i början. Speciellt när man såg skogsvyn där när de höll på att hugga ner träd, till att de satt i sitt hus och pratade om olika planeter till den här sekten. Ja, det ska ju liksom etablera vad de har för ett liv. De har det ganska idylliskt. Och liksom Red jobbar i skogen. Det händer inte så mycket, men så kommer den här sekten och förstör allt. Jag tänkte just i början av filmen så var det ju väldigt många fina scener som hade tagit med drönare. När man fick se landskapet. Det tyckte jag var snyggt. Ja, det håller jag med om. Det var väldigt snygga scener. Det känns som att de har byggt upp filmen liksom som de har gjort som flera konstverk och så slagit ihop det till scener. Och så lagt någon som story ovanpå det. Det är väldigt snyggt gjort. De använder färger och ljus och det är varmt och kallt, sådana saker. Tillsammans med 80-tals, 70-tals syntmusiken som är ambiens. Det är fruktansvärt vackert. Både visuellt och musikaliskt, tycker jag. Jag tänkte också när man får se hennes drömmar i början där, liksom med alla färger som kommer fram. Ja, när hon går genom skogen till exempel. Det var väldigt mysigt. När hon gick mot det här typ rådjursbebisen som låg död. Det var väldigt vackert, tycker jag. Eller när hon gick längs vägen och så var det jätterött. Man såg nästan ingenting. Det var så bara som en röd dimma. Och så såg man bara silhuetterna i henne och så ser man mer av skogen som kommer fram. Det är också fruktansvärt snyggt gjort, tycker jag. Så har vi den här scenen när hon är drogad och Jeremiah pratar med henne. Där de fushar deras ansikten. Och så skiftar den mellan vems ansikte som syns mest. Det var också riktigt coolt. Ja, det är väldigt snyggt filmat. Dock så skulle man helst vilja glömma bort en av scenerna. Ja, han är ju lite udda, den där Jeremiah. Han verkar älska sig själv lite för mycket, tycker jag. Jag kände att jag ville kolla bort lite så. Alltså just den scenen, då kändes han som en South Park-karaktär. Jag vet inte varför. Det ligger någonting i det du säger. Det var en väldigt bra scen för att återkoppla att han har ett väldigt stort ego, den här personen. Mm. Jag gillade också det här hornet som de använde. Det blev liksom ett speciellt o-ljud när de
kallade på det här gänget. Alltså det lät som någonting som man använder när man jagar. Typ de ska kalla på rådjur eller någonting. Lät som någonting sånt. Ja, typ. Ja, det är ju en ocarina-flöjt det där. Och med en lite knölig design. Så att den ska se otäck ut. Intressant just om man använder en ocarina just för syftet. Om det ska vara torn så att säga. Som de påpekade var. Ja, Ja, det är en liten egenhet de har den här sekten. Att deras grejer, de snackar om Horn of Abraxas och Tainted Blade of the Pale Knight. Alltså det här är ju termer och namn ifrån Ars Goetia och Dungeons and Dragons. De har ju liksom känslan av att det här är grejer som Jeremiah har hittat på. Sen att de har fått ta på sådana unika grejer, det är ju en annan frågetecken. Jag tänkte det lät lite grann som att de sa Blood for the Blood God. Ja, det var ju mer att de hade någon deal med det här motorcykelgänget att de ska offra. Och det gör de ju också. De offrar ju en av sina medlemmar till de här typerna. Vad de nu gör med honom. Det är ju definitivt en del av filmen, men om vi tar det med perspektivet att det är från Reds perspektiv vi ser filmen igenom. Lite lustigt hur de här, om vi tar motorcykelgänget som exempel, att de redan är lite demoniska och väldigt mörka i stilen. Man kan ju påpeka att det kanske är involverat att man ser dem så negativt på grund av droganvändning. Men det var ju före vi såg Red ta några dagar. Vi såg dem bara, jag håller på att säga lite Mad Max-hållet på vissa av dem. jag tänkte samma. Alltså Ja. det var Mad Max utstyrsel de hade på sig. Jag tänkte mera på Cenobite i Hellraiser. Det också. Precis. Jag kunde inte lägga fingret på det, men precis det jag tänkte. Det är Någon någonting kombination av som, båda. när Reds kompis där i husvagnen säger någonting om det här, om att det här gänget, att de har ju drogats på något unikt sätt som bestraffning av den här langaren då. Att han tyckte inte om dem och därför så har de ju snedtänt i flera månaders tid. Och just det här att de är i sin utstyrsel som de har med knivar och spikar, och den här kvinnan har ju ansiktet täckt med vax, och liksom de på något sätt uppskattar smärta på något sätt av deras tillstånd. Visst var det 80-talet som den här filmen var utspelad på? 83. Jag tänkte på där han liksom gick in på toaletten där. Precis efter att han hade kommit tillbaka. Och man såg den där blommiga tapeten och han skulle liksom ta fram vodkan eller vad det nu var för sorts sprit och liksom. Eller om det var typ läkarsprit som att det var på toaletten, tänker jag. Ja, det var vanlig sprit. Det är ju en grej där tidigt i filmen när han är på väg hem från jobbet. En medarbetare som ska bjuda han på öl och han liksom gestikulerar, och det är liksom en grej som ska liksom peka på att han har slutat dricka. Men sen då, när han förlorar Mandy, då springer han in på toan där han har gömt spriten. Och liksom nu måste det ja, smärtan måste bort. Det är som att han är i chock och man kan inte gråta typ. Så han använder alkoholen för att få ut känslorna typ. Det åtvätta såren. Ja. För han är ju ett ganska dåligt trick. Jo, kan ni förklara varför han hade en spritflaska i badrummet gömt i något skåp? Funderade ju först också om det var någon typ av läkarsprit, men ja, men det där var ju som en vodkaflaska som han hade gömt någonstans. Mellan tårarna, ta en klugg och sen
sprita händerna och sen sprita såret och sen ta en klunk till och så gråter och så en klunk till. Ja, men det var passande, antar jag. Ja, det är intressant skådespel. Jag tänker att genom internet så har ju Nicolas Cage fått lite rykte för sig för sina freakouts. Men där kör han ju på bra liksom och speglar liksom den här varvandet av fysisk och mental smärta. Liksom, bara vråla ur sig. Sen är det ju liksom en grej som jag har tänkt på oftast när de använder av sprit för att liksom läka sår. Att det är oftast liknande liksom lite väl svag alkoholstyrka för att liksom läka såret. Därför på att det är oftast liksom antingen vodka som bara har 40%. Man behöver egentligen starkare än så för att läka såret. Så att det är väl egentligen man ska gå mot strårom som är mot 80-90%. Fast det finns väl starkare vodka också. Det är bara typ i Sverige vet jag att då är det väl en gräns på någonstans runt 40-42. Men jag får med i andra länder kan de ha mycket starkare alkoholhalt på vodka och sånt. Alltså det kan nog stämma, men det är liksom när man kollar på generellt i filmer när de typ använder whisky, det brukar oftast vara 40%. Ja, whisky är ganska dumt för det är typ socker och sånt i det också. Mm. Vodka brukar vara mycket renare än vad just whisky är, för det är ju blandat med annat då. Så det är väldigt dumt att ha socker i såret skulle jag tro. Ja, det kan ju ha motsatt effekt. Mm. Och just på grund av att den inte är så hög alkoholhalt också. Så då. Jag tror att det var ju lite grann på Systembolaget när under pandemin att de liksom skrev ju på hyllorna att det går ju liksom inte att använda det här som handsprit liksom för att det är för svagt. Att ens någon skulle få tanken av det känns dumt alltså. Använda sprit istället. Pandemin var en udda tid så jag tror vi var lite desperata av olika skäl. Men för all del, möjligtvis om man destillerar spriten bort med vattnet och bara lämna av kvar alkoholen, men det är lite kämpigt det också. Ja, det är bättre att bara använda tvål och vatten och liksom skura ordentligt istället för att använda alkohol så. Det här är ju lite off topic, men alltså förutom liksom det där med allting med toarullarna och liksom jag såg liksom en artikel i Aftonbladet där han som hade köpt 900 toarullar och han undrade fortfarande varför han fick covid. Ja, rullar de med någon talisman då som inte funkar? Ja. Ja, det var många som var tvungna, gick och lämnade tillbaks liksom. Försöka tillbaka pengar för att de köpte för mycket toarullar. Liksom, varför? Kan väl aldrig ha för mycket toarullar? Man tycker det, men de behöver ju pengar så. Jo, men just toarullar har ju i alla fall chansen att hålla sig bra mycket längre än andra saker som kan bli bara skrot. Jag tänker att de måste ju ha andra problem då liksom än covid, att de liksom har ätit lite för dålig mat så att de liksom ja precis. Alltså de kommer ju rinna ur näsan, inte ur arslet. Ja, precis. Så det är bättre med typ någon näsduk eller någonting. Ja, men tillbaka till filmen kanske. Ja, men vi pratar ju om filmen. Det är knutet till filmen, okej? Ja, spårar vi ur för mycket så kan man alltid redigera bort. Ja. Det är helt magiskt. Skådespeleri. Vad tycker vi? Ja, men alltså, jag gillar ju liksom när Cage spelar sådana här galna roller och även Mandys hon som spelar den karaktären. Det var liksom också intressant. Andrea någonting. Kommer inte ihåg vad hon heter riktigt. Risenborough? Är det hon heter efternamn tror jag?
Nej, jag håller med. Jag tyckte hon gjorde ett riktigt bra jobb. Och Cage, han är ju Cage. Liksom, han gör sin grej. Jag tyckte också bara liksom att han vågade bara, men jag ska stoppa ner fingret i den här glasburken som jag inte vet vad det är någonting och sen smaka på det och sen bara Ja, alltså han fick en sån kick av den där lilla grejen. Och så när de kallade på dem där, den snubben, han drack ju en hel flarra med det där. Mm. Alltså jag förstår det, alltså, deras hjärna måste vara helt smält alltså. Inte konstigt att de är som djur. Precis. Med tanke på hur instant det var från när han satte tungan på vad det här nu än var, så var det ju väldigt instant och det var ju väldigt kraftfullt om man får säga så. Allt från symbolin till från vilken hallucination han fick. Det var så bara att han fick han hoppade in i en annan dimension helt plötsligt. Fram och tillbaka liksom. Ja, det är ju en grej i filmen att under hans hämndetåg att han utsätts och tar mer och mer droger. Så till den grad att när man närmar sig slutet på filmen så är det väldigt svårt att avgöra vad som är verklighet. Jag älskar hans uttryck i slutet av filmen. Han sitter i bilen där. Ja. Först ser han helt förvirrad ut. Sen andra scenen då hånler han typ på något sätt. Liksom. Stelt brett leende Ja. till vad som han ser som Mandys spökar om man ska säga. Ja. Passande till scenen. Jag tänkte han försöker väl att tänka tillbaka på de bra tiderna innan allt det här hände liksom. Ja, precis när han mötte henne i någon bar eller vad det var för någonting. Han gick ju från, om vi säger den symboliska trästrukturen av, vad ska man kalla det, en liten kyrka. Inte riktigt det heller. Hur som haver, från den här symbolen att de här människorna som var crazy hippies, Jesus hippies tror jag han kallade dem. Jesus freaks. Ja. Jesus freaks, precis. Att det var uppe i lågor och allting föll samman. Så det var ju som ett kapitel som var slut. Det är slut på de här galningarna just nu. Gick till den här bilen som han hade stulit från en av de här dyrkarna som han tog ihjäl då. När han stängde dörren så blev det lugnt och sen var det fridfull musik istället som började spelas istället för den här lite groteska surliknande musiken som var i bakgrunden. Han gick ifrån eld och sådan. Och sen när han gick till bilen och det blev lugnt och så blev det ganska glatt. Och sen så de pratade ju tidigare i filmen om man var på en annan planet och hur omständigheterna morfade in till en annan planet. Ja. Så otroligt snyggt den där scenen faktiskt när man får se. Det ser ut som en annan planet. Mm. Det är så här spikade stenar och lite rött. Så ut lite Warcraft-aktigt ut faktiskt. Ja, jag tror att det är sån här matte painting teknik. Om det inte är att man har tagit med dataredigering, men alltså just estetiken ser väldigt målad ut. Ja. Och just när de har de här animerade scenerna också var väldigt snyggt gjord. Det var så simpel. Ja, Reds drömmar där. Ja. Väldigt simpel liksom artwork. Det var inte så supermycket detaljer, men det var ändå snyggt hur de har använt, vilka färger de har använt och så. Effektfullt var det. Mm. Ja, men det var ju väldigt blandad av musik. Allt från den kusliga musiken i början och när det dalar iväg mot lite mer metalaktig musik. Så jag tycker att det passar i filmen väldigt bra. Ja, de har gjort ett väldigt bra jobb med att fade in rätt musik. Och så när vi pratar musik, den här mariachi-musiken som bara kom från ingenstans liksom, man liksom bara vaknade till och bara okej, vad händer nu? Ja, men det blev ju lite grann som en komisk effekt. Så att jag gillar den.
komiska effekter, den bröt ju av lite all tension så att det blev ett annat perspektiv. Och sen kunde ju tension börja byggas på nytt. Just från den mariachi-drullen då. Och som sagt, jag diggar verkligen intro-musiken då. King Crimson-låten. Mm. Om det var Bible Black eller om det var Starless. Stardust, ja. Starless, Mm. ja. Jag tror den enda kritiken som jag skulle kunna ge, eller en av kritikerna som jag skulle kunna ge till filmen, det är väl typ när de använde röd text i början. Ja, lite svårläst faktiskt. Ja. Mm. Ja, det håller jag med om. Det är liksom det är vissa sådana här sunkfilmer som man har kollat på, så sen så har det varit titeltexten och så sen så har den varit ett jobbigt typsnitt plus rött. Så det har ju en förmåga att skära lite grann i ögonen, så att det kanske passar till filmen, men de kanske hade kunnat valt en lite annan färg. Ja, det är just liksom, inte bara att den är röd, men den var så suddig. Mm. Alltså, det var som att kvaliteten bara droppade just där. Men jag vet inte om det var så de ville ha det, att det skulle inte synas så bra. Och det var bara en sån här konstgrej. Så man var tvungen att verkligen fokusera för att kunna se vad det står för någonting. Men det var inte snyggt. Och så gillar jag de här övergångarna. Så när det står typ Children of the New Dawn. Så det var som de visade att det kapitel, det var snygg font och grejer på dem. Ja, det är stilfullt hur de delar upp filmen i kapitel. Så där. Det var effektfullt. Jag tycker det var riktigt bra gjort. Jag kan inte minnas att sett någon film som är liknande den här. Den var väldigt egen tycker jag. Jo, de gjorde väldigt bra från ena sidan till den andra. På det sättet. Och Nicolas Cage, han hade inte så mycket dialog i den här filmen faktiskt. Märkte jag. Åtminstone inte liksom i första delen känns som. Det var som att Mandy var ju mer huvudkaraktär än vad han var. Mm. Ja, det är hon som är fokus i filmen. Och så. Allting kretsar kring henne. Levande som död. Jo, även liksom i andra delen när man tänker liksom det ska vara mer Cage. Men det är ändå som att hon är fortfarande huvudkaraktären. Men det är också coolt liksom hur de har delat det som filmen blir verkligen en annan känsla på efter den andra halvan. Två saker som stack ut just när vi tar dialogen med Cage då. Ena jag tyckte slant lite grann i även vi pratar om prioriteringar genom filmen. När han hade blivit fångad för den andra gången, eller tredje gången beror hur man räknar, så tyckte jag var lite lustigt varför han blev så upprörd, varför de skar han med bröstet och förstörde hans t-shirt. I en flashback så förstod man kanske lite mer varför han hade någon symbolisk effekt till den här t-shirten då. Men jag tyckte det skar sig lite grann när han höll på i en fight. Du skar min favorit t-shirt ungefär som det hade varit större prioriteringen än just att Mandy hade gått bort så att säga. Jag tyckte det skar sig lite. Speciellt när vi pratar om prioriteringar. Ja, man gick från ena till andra. Först var hans t-shirt och sen när han hade överlevt 2 attacker från 2 av de här odjurliga Druggus MC-gänget då. Så gick det från, han hade friat sig själv, tagit död på de här människorna som hade varit till fara till honom. Började ta droger lite kors och tvärs och sen började dra sig därifrån utan veta vart han är. Ja, det var ju en nedåtgående spiral. Men en annan sak som, är väl också lite symboli bakom, så var det ju att där mot slutet i den där bunkern under marken gick ju från att han hade ju nästan inte haft någon dialog den delen av filmen.
Men mot slutet så hade han ju demonisk röst. Ja, det är lite filter på ljud också i och med att det speglar ju hans drogtripp. Liksom alla ljud är ju lite förvrängda. Ja. Ja, eller liksom även de här Jeremiah folket tar ju droger förmodligen konstant också. Så de är ju lite off. Sen den här tröjan, det var ju Mandys tröja. Så det är väl därför han hade så högt value på just den tröjan. Ja, men visst. Så det var ju den hon hade på sig när hon dog. Eller innan hon blev bortförd typ. Mm. Så det var som en kvarleva från henne. Så han kände sig nära när han hade den på sig. Så det var väl därför han blev så arg när de rev sönder den. Ja. Var som. Jag tror det inte var så tydligt i stunden utan man fick lite mer förståelse varför. Efter den hade blivit skuren då. Tänker också på alla de här typ tv-scenerna. Allt ifrån typ den här konstiga ostreklamen. Källargoblin. Ja. Liksom. Det var bara liksom komiska grejer som kommer fram och tillbaka där liksom. Det var fantastiskt. Jag gillar de där. Var roliga. Det är en sån här tempobrytning och det är ju någonting de har gjort väldigt kompetent i filmen för att liksom runda scenerna och liksom låta stämningen lägga sig lite. Mm. Så är det någonting som ni tycker kan ha gjorts bättre eller men jag tror att vi har gått in lite grann på det spåret. Det är en stor del av filmen men jag påpekade ju att om man har epilepsi så är väl några scener i filmen lite vaksamma om man borde kolla för strålande grunt brusande ljus i ansiktet. Ja, det kanske inte är optimalt. När man, vissa scener när det kom till de här inte artefakterna men dolken håller på att säga och arenan som exempel. Det var ju strålande grönt ljus som skulle ha en betydelse att de här föremålen var viktiga för de här människorna. Lite problematiskt. Det var också grönt och blått ljus som jag tyckte var jobbigt för ögonen men det kunde vara ännu jobbigare om man har epilepsi. Är det så man säger? Ja. Men en stor del av filmen är ju att det är mycket av färgen som spelar in för att det blir ju att allt blir ju monokromt och det som spelar roll är ju det som blir till exempel när Mandy blev drogad allting blev ju svartvitt eller så blev det blått och rött och väldigt suddigt med efterbilder speciellt på vad heter han? Jeremiah, precis. Tona ner det lite grann kanske. Men ja, det var jag att säga. Just också när det kom till ljus och grejer. Mm. Så det känns som att det är coolt hur de använder motorcyklarna och grejer och fyrhjulingarna som att när de kommer genom mörkret och genom de röda färgerna så ser det ut som ögon. Så det ska vara mer så demoniskt. Det är också snyggt. Ja, det är en väldigt, väldigt visuell film och väldigt stort spektakel med hur den är filmad som med ljus och färgsättning och allting är ju ett konstverk i sig. Och liksom ljudet liksom framhäver också. Det är också som ett visuellt ljud nästan. Du kan se ljudet. Det är otroligt liksom, snyggt. Nej, men att filma på ett sånt sätt när man har som en ganska mjuk fokus så filmen får en väldigt drömlikt tillstånd som sen blir starkare och starkare med den här drogtemat då. Det är definitivt en av Cage bästa roller på senare tid skulle jag säga. En sak jag reagerar på var att när han skulle göra sina vapen här den här yxan, det är ju inte ett smide utan det är ju en gjutning. Och det är ju
ett föremål som aldrig skulle fungera som ett vapen i det tillståndet. Det är ju nog inte förstärkt på något sätt. Men alltså det funkar ju som en häftig scen. Och jag såg på den så tänkte jag på när de hade i någon av de tidiga säsongerna av Game of Thrones när de ska smälta ner Starks svärd. Liksom göra nya svärd på det. Liksom. Man kan inte bara gjuta sådär. Det störde mig lite grann. Jag menar en smidesscen. När man väl har igång sådär med en verkstad och allting på gång. Det är inte svårt att göra en scen där man smider ihop någonting. Det hade varit mer realistiskt om han hade smält ner det till liksom en kub eller någonting och sen hamrat ut den till någonting. För det är så du gör när du ska göra svärd egentligen. Du skapar ju liksom en metallbar och sen hamrar du den. Mm. Kyl ner den, värm upp den, hamra den lite till. Temperera den liksom. Ja, den här yxan eller vad man ska kalla det skulle inte hålla särskilt många slag, i varje fall som det visades i filmen. Nej. Men den ser cool ut. Jo, stor effekt hur den gjordes, men ja. Det skulle inte fungera. Som jag sa tidigare, lite Klingon design på den. Mal ninja weapon. Och just det med armborsten också. Det var ju som en hel scen att den får hämta den. Mm. Den var ju typ nästan oanvändbar. För han använde den en gång. Och så då dog inte den här motorcykeln så han var tvungen att köra ihjäl han. Och sen använde han en gång till senare. Och dog inte heller den här personen som han sköt. Alltså det gav ingenting. Ja, men man kan väl också påtycka, ja men de här människorna är så uppdragade så de känner inte ens av smärtan. Det enda som hände var ju att han blev avflängad från motorcykeln. Man kanske inte kände smärtan. Alltså, han var ju tvungen att köra även för att få ihjäl eländet. Men den andra människan som bara stod hade fått en pil typ genom halsen och bara drog ut den och sen inte reagerade mer än så. Ja, de borde vara ganska uppdragade om de inte kände mer än så. Ja. Men det är bara lite komiskt liksom. Ja. En hel grej liksom att han får hämta den där. Och, liksom, det är någonting han använt sedan tidigare. Sen specialpilar som liksom skär igenom kött och ben som om det vore liksom en kaka eller fan han sa. Like a fat kid through cake. Ja, exakt. Fantastiskt uttryckt. Mm. Nej, men liksom han, ja. Så han var ändå tvungen att gå in nära liksom och hugga huvudet av dem typ. Mm. Jag tycker det var lite komiskt. Jag frågar, finns det någonting som kunde ha gjorts bättre i den här filmen? Jag kommer inte på så mycket. Det är väl, för mig så är väl texten i början då liksom, men det är väl, tanken var att det kanske skulle vara så där. Ja, jag tyckte också den var lite. Den är inte riktigt lika illa som det kan vara när de använder rött som stilval till vad heter det, färg på text. Lite övriga tankar då. Det är mycket symbolism i filmen. Och sen är det väl en liten öppen fråga, men vi tog upp det som en dålig LSD-tripp. Ja, men jag tror de gjorde till och med LSD i en klipp av filmen. Det är väl en öppen fråga om droganvändning och hur illa det kan påverka folk, skulle jag väl säga. Jo, han var väl till den där, han som gjorde drogerna. Mm. Det är en lite speciell scen som att de kommunicerar telepatiskt. Ja, precis. Cage sa inte ett ord där. Mm. Han bara stod där och stirrade och den här dealern, han visste på en gång vad han ville. Så han bara sa vart de här Children of the New Dawn var någonstans. Han kunde liksom höra blicken. The Thousand Yard Stare. Ja, men precis. Ja, han ja. visste vad han ville liksom. Och sen när han kollade ner på marken runt hans fötter och som var typ blodsmaskar och det var några svarta maskar av något slag som påvisade mörkret från hans själ som spydde ut på något vänster. Ja, det fanns typ bara hat och ilska kvar. Typ. Mm.
Att det var så tydligt så att det manifesterar sig på det sättet. Där han stod som exempel. Jag tänker också, det speglar ju också tiden när jag tänkte en av de här demonerna satt och kollade på någon. Han satt och kollade på porrfilm. Ja, precis. Jag visste inte hur grovt man skulle säga om ordet. Erotisk film. Ja, det kan man också säga. Jo, den där grejen han har på sig, det är ju samma som i Seven. Lustmordet. Mm. Så skulle jag säga att det här är också kompositören Johan Johanssons sista verk. Han var också ansvarig för musiken i science fiction-filmen Arrival. Okej. Det är också en film med sån här väldigt speciell syntstil. Den här var kul att se också. Så jag kan poängtera att det är ju Elijah Wood som är producent i filmen. Han har ju startat upp ett företag till detta som Ja, det är coolt. det heter Spectrovision. Sen är det rätt intressant att det är en film med en $6 miljoner budget. Det låter lite. Ja, och inkomsten det var 1,7. Så filmen har ju varit en kommersiell katastrof. Men jag tror att den har kunnat dra på sig ett kultvärde i alla fall. Ja, det tycker jag. Som sagt, den är ju lite unik. Så den skulle inte säga att det är inte en blockbusterfilm riktigt. Utan det är mer så här konstfilm. Jo, lite nischad, men ändå. Jag är lite förvånad att den gjorde så dåligt. Tanke på hur bra jag tyckte den är filmad på det sättet. Hur bra uppbyggd den är. Ja, den drog in lite för lite tycker jag. Jo. Jag hade ju i alla fall trott att den skulle gå liksom plus minus noll. Känns det som. Ja, klart sevärd och jag kan ju också rekommendera att det är troligtvis den enda filmen du någonsin kommer att se med en motorsågsfäktning. Ja. Häftig scen måste jag säga. Ja. När Red gick upp mot sågen ungefär som, ja men du är stendöd där du står. Och sen så drar han ut sin egna motorsåg som är dubbelt eller trippelt så lång. Ja. Och fungerar på första draget istället för Reds motorsåg som var trögstartad. Ja. Den fäktningen var ganska häftig. Lite You Call That A Knife-känsla på den Ja, scenen. precis. Ja. Ja, det är så här chainsaw. Som är chained together. Annars blir det svårt att köra den. Nej, men alltså, det är en riktigt bra film tycker jag. Det är värd att se, definitivt. Jag tycker också konstigt liksom att hur den har fått så dåligt. Jag kan säga rent konkret, den är lite flummig, men det är en del av filmen, så jag tycker det är lite tragiskt att den gjordes dåligt. Att den inte sålde bättre. Ja, alltså jag håller med. Alltså, den är ju som sagt flummig. Mm. Men det är på ett bra sätt. Alltså Ja. den är ju snygg. Alltså visuellt stunning och ljudmässigt så liksom det är vacker och tragisk film skulle jag säga. Bra att peka ut att den är flummig med flit och inte flummig för den var dåligt uppsatt. Om man Nej, men säger så. precis. Ja.
Trippy. Trippy, ja. Precis. Men som du säger, jag tror den blir... Det är som en kultfilm. Eller potential till att bli en. Ja, det är på gott och ont med internetkulturen liksom. För att nu för tiden så kan man ju bara slå upp en ikonisk scen på YouTube. Istället för att en film får liksom ett rykte för sig och man ska dras till liksom att det, men Man gör memes av liksom en specifik scen och så blir det bara att man skrattar åt den istället för att man ser själva verket. ja, jag vad det tänker är. just en films popularitet och liksom på hur pass stort allvar man tar liksom filmkonsten. Ska vi se, kan vi komma på något mer eller ska vi gå över på eventuella idéer nästa gång? Ja, vi har ju lyft in den här idén om att se på Renfield. Ja, det är också en Cage-film. Den kom förra året, ja. Ja. Där han spelar en vampyr. Ja, precis. Så kanske längre fram när pengar finns så blir det väl nästa del av Dune. Har vi några fler idéer? Nej, jag har sagt allt det jag vill säga. Ja, men då kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då!